så. Alltså en slipsten ska dras från 11 meter. Hellström med frisparken. Från vänster. Mot Berggren. Undan av Haglund. Chipsa! Punktskott från Chipsa! Och det är kvitterat! Josef Chipsa ställer utanför Nordfeldt helt med det skottet. Nordfeldt som ser ut att vara skyld också i skottögonblicket har inte en chans. Hans första allsvenska mål för säsongen som vi ser. Josef Chipsa. Först Hellströms skruvet och frispark. Bollen ut till Chipsa. Och här kommer skottet. Så ser det ut att gå rakt på Nordfeldt. Men frågan är om inte BP-målvakten är skymd. Den där bollen kommer. 1-1 då efter 17 minuters spel. Bollen fick en här på Strömvallen då. Enda gången man gjort det tidigare i allsvensk sammanhang 2007. Josef Chipsa varnad. Går in rejält tufft i den duellen med Gabriel Petrovic. Då får han också syna det gula kortet från domare också. Här ser ni. Det är en helt tom korridor på Gävles högersida. Bollen kom. Josef Chipsa som inte varit inblandad så mycket i spelet förutom målet. Och vinkat för Anto. Anto in mot Berggren med den bollen. Mikael Albornoz. Missar den passningen in mot Petrovic. Chipsa. Hög och väg snart 45 minuter spelat. Jonathan Berg. Kör hem till Albornoz. Jonas Land. Josef Chipsa. Berg. Mariavo tar hand om insparken. Det verkar som att Hugosson gjort sig illa i ljumsktrakten. Stretchar lite grann. Gävle. Ytterligare byten på gång i båda lagen. Bytena kommer Jannik Mattias Hugosson. Chipsa gör det bra när han nickar bollen förbi Andreas Eriksson. Fattas inte bara. Chipsa. Chipsa. Tackar till Bapopa.